Hej, jag heter Isak From, är socialdemokrat från Norsjö i Västerbotten. Sitter i kulturutskottet i riksdagen och jobbar med ungdomsfrågor, museer, utställningar, kreativa näringar och besöksnäringar. Bara roliga saker. Tycker du det är viktigt med museum och kultur? Jag tycker att det är jätteviktigt med museum och kultur. Museerna är ju dels en plats för att visa vårt gemensamma kulturarv, men museerna är också en väldigt stor motor för besöksnäringen. Väldigt många som kommer till Sverige vill besöka ett museum. Det ligger på ett av de sakerna som man vill göra i Sverige. Hur vill ditt parti förändra museum i framtiden? Vi tycker att museerna är en del av det offentliga rummet och att det ska vara gratis att gå på museum. Det ska inte spela någon roll vad du har för inkomst om du ska kunna gå på ett museum. Vi ser också en utveckling som vi vill främja där man samarbetar mer med länsteatrar, med film till exempel, för att göra museerna mer levande så att det inte bara är döda ting i en monter. Vilka föremål tycker du man bör bevara i framtiden på ett museum? Jag tycker att vi måste bevara allting som beskriver vår samtid nu. Alltså lika väl som vi samlar ihop och bevarar det tidigare kulturarvet så kommer det naturligtvis att sparas viktiga föremål från vår tid. Men vi kan också med ny teknik dokumentera de här tingen på ett annat sätt än vad vi kunde göra tidigare. Det kanske vi kan göra det i... Vi kan spara mer i datorn än vad vi gjorde tidigare, och det tror jag kommer både att kunna underlätta och förbättra. Vi gick mycket på museer när vi var små, så här upp till mellanstadiet ungefär. Men sen så besöker man inte museum i skolor längre. Varför tror du det så? Tyvärr så tror jag att det har med den ekonomiska utvecklingen att göra också. Det finns inget riktigt tydligt stöd heller. Det beror mycket på att du har engagerade lärare som brinner för det. Att du har närheten till ett museum eller att du har medel för att resa till ett museum. Vilken åldersgrupp tycker du passar in på dagens museum? Jag hoppas ju att museerna ska rikta sig till alla åldersgrupper. Ända från barnvagnsfolket till du är jätteliten, till du är pensionär. Kanske lite grann beroende på olika inriktningar på museet, att man byter lite grann fokus. Hur skulle du vilja att museum såg ut om 10-20 år? Lite grann som jag inledde med, som vi vill driva, det är dels att det inte ska kosta pengar att gå på museum. Oavsett bakgrund, utbildning eller inkomst ska du kunna gå och besöka ett museum. Sen tror jag också att det är jätteviktigt om museerna kan samarbeta med teatrar, med film, med skådespelare för att levandegöra kulturarvet. Så att man kan visa en levande pjäs, eller att man kanske kan utveckla spel för att gå tillbaka i tiden och se och spela hur det var i den tiden. Jag tror mycket på sådana lösningar också. Brukar du själv besöka museum ofta? I och med att jag har det här uppdraget i riksdagen så blir det ganska många museum. Lite beroende på, har jag familjen med mig så blir det beroende på mina barns intresse. Naturhistoriska är ganska populärt i Stockholm till exempel. Men Jamtli i Jämtland är ett jättespännande museum som är jätteduktiga på just delaktighet för deltagarna. Att de får vara med och spela på museet i olika tidsåldrar. Vad är ditt bästa museumminne? Alltså ett minne från museum? En av de första minnena som jag har, som jag kanske var 7-8 år, så var familjen på besök hos släkten i Enköping, och då var vi på Naturhistoriska och så var vi på Vasamuseet, och bägge de gjorde ganska stort intryck. Dels hade de en mammut på Naturhistoriska som jag tyckte var jättefräckt, men även Vasamuseet gjorde att jag fick upp intresset för historia. Vem tycker du ska bestämma över museerna i framtiden? Vem ska bestämma över utseendet och innehållet? Det tycker jag att museerna ska göra själva, att museerna ska utifrån de ägarna men även besökarna känna av vad är det som efterfrågas. Men där är det också viktigt att staten är med och bidrar finansiellt
och gör det möjligt att alla kan ta del av vårt gemensamma kulturarv och våra museer. Tack så jättemycket. Tack så mycket.